المسلمة فوجر كما هي في الشغل دي سيمبول اليودا ده بسات ان سيمبول وده ما عندها في الشغل دي اليودا ده بارت المسلمة فرات بلي يمين سام سام سايلنت روم او فليك بلاتسن ام دو هارسل ان ان سيمبول ان ان سيرتي تم دي كان سامر بيتر بيتر من اللي تي تبوت Korset? Ja. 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 Det är bara som bara, det känner. Bara det, bara det. Bara att våra medlemmar, ja. Ska bli känsligt, ja. Eller krav. Ja. Att de kommer säga att det är kyrkan och vi ska inte be det. Nej, det är gemensamt. Vi kommer förklara till våra medlemmar. Alla kommer här och ber på sitt sätt. Ja. Och jag ska prata med mina kollegor om det. Ja. För då skulle vi kunna ha så att vi tar fram det när vi firar gudstjänst. Eller att be på korset. Vi accepterar det, vi respekterar kristendomen. Men vi vill inte att vi missförstår det. Vi vill att samarbeta och att vi gemensamt ställer till alla som Frans. Det var ett förslag från en präst från sin sida. Att vi ska veta. Ja, alltså att vi ska veta. Och kristna säger att det blir kaos, du vet. Alla messier som går och det blir lite grann. Om vi tar bort allt så blir det rättvist för alla. Inga symboler. Och jag ska ta upp detta också, så vi har ju kontakter. Ja, absolut. Och jag tar upp detta med mina kollegor också. Ja. Men jag tror inte att det ska vara något problem att vi också... Att när det blir... prisens ceremoni. Ja, precis. Så han har det. Det här är vårt form. Det är kul. Vårt är riktigt. Precis. Ska vi ta in till om det här... Och då har man så att man har en matta och så har man en... Ni har... Flera. Sen är vi... Jag vet inte, vi kan sätta Koranen på svenska. Ja, jättebra. Här kan man lägga på bordet eller så, som man sätter på Koranen. Och man kan sätta hela det till exempel. Eller en hylla. Hylla vet jag inte. Nej, inte hylla. Ni får gå som så. Det är ett bord. Som det är. Vi får inte... Så här är det. Skruva. Samma som den här till exempel. Just det. Och då ska jag prata med sjukhuset så att det är de som sätter dit nu. Till exempel en sån hylla som den hyllar. Ja. Kan du vara barn? Men en sån praktisk kör. Bordet eller? Ja, det är som. Nej, det är en sån. En liten bord som det. Nej, men... Vi ska se. Ska vi be? Kan också vara för dig. Vad sa du? Vi vill be här. Ja? Ni vill be nu? Ja. Jag har inte... Nej, så jag ska inte be. Nej, jag förstår. Det är det fanns en matta här förut. Ja, det fanns. Vet ni? Ja. Och den försvann. Jag vet inte om någon tränk den eller vad som hände. Nej, det är så att... ingen av vår sida... som vågar ta, tror jag. Men nu, jag har kommit här flera gånger och jag har bett utan matta faktiskt. Ja. Men en del folk kanske. Men, ja. Ja. De har garanterat. Ja, men det är matta. Det kan ju också bli utan matta. Alltså. Det är inte en måste. Men bara för att visa folk att det finns plats. Men det är jättebra. Och vi är jättebra för det. Och det står ut till folk som du har satt den här. Ja, vi har gjort den där. Det som jag skickade till dig. Så det ja. Det huvudsak att den platsen det ska bli helt ren. Ingen skolmark om du kollar här. Det blir lite smås.
därför finns det mattor. Men om det finns ingen mattor, det är fortfarande man kan göra. Men hur folk vet att det finns plats till så att slimmar att bli. Ja. Och vi tycker det är jättebra, och det vi funderar över då om det var någon som hade tagit bort mattan för att de tyckte att det inte skulle vara så, va? Okej. Okay. Men vi försöker ju hålla koll så att ingen tar bort. Det är så att han börjar. Och vi och det här mot kavan som är ja. Nej, men vill jag tror gå ut? Nej, de ska ställa kvar. Jag vet inte om den där i vårt webbsida för ovanligt grejer och vi har pratat om att vi har lite plats för att publicera den här skickade ut så att de känner här och det finns plats för de som kommer från kyrkoset eller kommer från folk som eller folk i kyrkoset har velat. Precis. Det är ju läkare som är här uppe ibland och vet ju att det är som hon är, speciellt på fredag eftermiddag. Ja. Ja. Får du ställa sig med den här besöksgörden? Vilket är det? Ja, men det är inte så att man råkar på det. Kan du också köra? Att det är ett nytt förslag man har en bok som man kan... Till de kommer och besöker kanske någon... Precis som när det är så bra. Ta en stund kom och en svensk. Hade ni kunnat vara i lokal och skriva? Det kan ni skriva. Det här skriver man precis vad man vill i. Okej, det är inte bara att skriva till det. Du kan själv skriva. Alla skriver och man ser att det är muslimer och det är kristna. Och skriver sina tankar och vad man lägger för. Ja, men vi har inte sagt att det står att vi har med det listan, så kan vi diskutera mer fortsatt.